Virkespriserna har sjunkit 10-20% på bara 3 månader och de kommer säkert sjunka lite till. Men oron är lite överdriven och gungningar i branschen kan faktiskt gynna skogsägare. Det menar Per Hedberg, grundare av Trebla, som är en digital marknadsplats för virke. Det här är Skogen och kapitalet. Välkommen Per. Tack snälla. Du säger att det här är lite överdrivet. Men jag tänker så här, när värdet på ens tillgångar sjunker med 20%. Det kan väl få precis vem som helst att bli lite ängslig när innehavet försvinner. Just så är det naturligtvis. Men jag tycker man får också sätta priset i ett historiskt perspektiv här. Och tittar vi bara från när prisuppgången började före kriget i Ukraina och fram till idag. Och det ska vi titta mer på lite senare. Så har ju priserna mer än fördubblats. Så en nedgång på 10-20% nu är ganska liten i förhållande till den senaste årens utveckling. Ja, men hur ska man betrakta det då? Nej, men jag tror man får tänka att skogen är långsiktig och det är långsiktig planering och jag investerar nu nästan för kommande generationer. Så att stirra sig blind för mycket på ett enskilt kvartal riskerar att man liksom blir för kortsiktig i sin skogliga planering. Här behöver man tänka längre cykler. Ja, för hur har den stora bilden varit de senaste åren? Nej, men vi ser ju att det är begränsat utbud av virke. Det finns en begränsad mängd skog och vi ska göra mycket mer av skogen. Vi ska lagra koldioxid, vi ska värna biologi, vi ska avsätta mera skog. Vi ska producera mer förnyelsebara material och produkter från skog. Skogen räcker inte till allt, utan skogen räcker till det som skapar störst värde. Och det driver upp priserna på både virke men också andra saker som skogen genererar. Och det är det här som du menar att det gynnar skogsägarna faktiskt? Ja. Att när det gungar och att... Och det är inte konkret, men nu när vi ser stigande energipriser i en osäker omvärld så driver det också prisgolvet för hur lågt virkespriserna kan sjunka. För det gör att mer skog kan gå till att producera energi. Och vi får det som jag då kallar för en sortimentsvandring där kvaliteter som man kunde göra andra saker utav istället går till energiproduktion. Och så liksom stökas det runt i vad vi gör med de olika sortimenten från skogen. Nu, om vi bara backar lite, jag tänkte gå tillbaka till virkespriserna, minus 10-20%. Alltså då, om man som skogsägare inte har följt kurvan under en längre tid, då kanske man blir ännu ängsligare. Men du menar att det inte är att, om man backar bandet lite grann och tittar jämfört med, säg 5-6 år tillbaka då? Hur ser det ut om? Nej, men om man backar bandet, men vi har sett en dubblering i virkespriser totalt sett. Sen ser vi en del sortiment har gått upp ännu mera och några har gått ner eller gått upp lite mindre. Och tittar man på grantimmer så har den inte gått ner någonting i princip. Trots att vi pratar om en nedgång de senaste 3 månaderna, utan det är tallen som har tagit stryk. Och tittar vi på massaveden så har den gått ner lite mer och där har björken tagit mest stryk. Så att man får betrakta sin skog utifrån de sortiment och de kvaliteter som står där. Så för en skogsbonde som har mycket granskog och mycket grantimmer på gång så har marknaden inte förändrats alls. Medan någon som har massavedsrika avverkningar och gallringar så har man ju fått en större prispåverkan. Men om man pratar om prisnivåer då. Alltså skogsindustrin är bekymrad, skogsägarna är bekymrade. Men alltså, vad är den balanserade nivån då? Finns det någon enighet om man tycker det här är en schysst nivå? Men det är en spännande fråga. Jag tror inte vi vet vad den balanserade nivån är. Utan jag tror om man tittar före kriget i Ukraina så svängde virkespriserna med BNP-utvecklingen, alltså med konjunkturen i stort sett. Och jag tror vi kommer komma tillbaka till att virkespriserna svänger med konjunkturen. Men på en strukturellt högre nivå än vad vi såg före kriget i Ukraina. Och det, vi vet inte exakt vad den här normalnivån kommer att vara. Men det jag tror mig se, det är att vi kommer att se att virkespriserna svänger mera nu än vad de gjorde tidigare. Vad är det som behövs? Så. Men jag tror att det som behövs är för skogsägarnas del så behöver man en ökad förståelse om varför marknaden svänger. Vilka sortiment som är rätt att, så att säga, presentera till marknaden vid rätt tillfälle. Och att jämföra olika köpare utav virke. Så att man säkerställer att man når ut till rätt köpare. Rätt köpare ska köpa björk och rätt köpare ska köpa grantimmer. Säljer man allt till alla så är det inte säkert att man får rätt pris. Men om man då pratar om prisnivå, det skiljer väldigt mycket alltså regionalt i Sverige. Det är ju oerhörda skillnader. Det har ett prisdiket mellan, vad säger man, Dalarna och Gävleborg har varit ett traditionellt sett mycket lägre där. Men det håller på att ändras. Och vad är det som händer där?
Men det som hände var när vi fick sanktioner mot Ryssland och vi fick en tydlig virkesbrist i Finland och i baltiska staterna och i Polen. Då tittade de vart kan vi få tag på virke istället för Ryssland. Och då såg man att Sverige var ett prisdike i Europa. Vi har liksom Europas lägsta virkespriser hade då. Och då var det många som kom till oss för att exportera virke ur Sverige. Och det drev upp efterfrågan väldigt snabbt på virke i Sverige och höjde priserna. Och då blev Mellansverige lite extra utsatta för det, för här finns det bra exporthamnar. Exempelvis Hargshamn. Och då drar man ur mycket virke ur Sverige och det driver upp priserna i Sverige. Så det är det vi har sett nu då, att priserna har integrerats mot de andra länderna runt Östersjön. Och vi har importerat bra virkespriser från Baltikum och från Finland. Och sen med det har vi också då importerat de prisfluktuationer som vi har sett på de marknaderna tidigare. Men om vi pratar då regionen igen då, Dalarna och Gävleborg, vad är det som har hänt där? Om vi bara zoomar in lite grann då på kanske kronor och ören till och med. Om man tittar på Dalarna, om man går tillbaka 6 år i tiden, om vi tittar på januari 2000 så låg väl grantimret någonstans på 400-500 kronor per kubikmeter. Och tittar vi vart det pikade då i maj förra året så pikade det åtminstone upp kanske mot 1100 kronor per kubik. Och nu har vi kommit ner till 1000 kronor per kubik. Men 1000 kronor per kubik är fortfarande mycket mer än de 400-500 kronor per kubik som vi såg bara för 5-6 år sedan. Så vad är det som händer? Vad är det som händer som gör att det varierar så mycket? Nej, men generellt sett så har vi fått en virkesbrist i Östersjösystemet på grund av sanktionerna mot Ryssland och Belarus. Samtidigt så ser vi att vi ska avsätta mer skog och att utbudet av virke är ganska begränsat. Vi har inte mer skog. Vi kan inte avverka så mycket mer skog heller. Och det gör att utbudet är begränsat, efterfrågan ganska stabilt eller till och med svagt ökande. Och det driver ju upp priserna över lång tid. Sen tror jag också att skogsägarna har blivit mer informerade. Man vet mer idag om virkespriserna än vad man visste bara för 5-6 år sedan. Så att marknaden har också blivit mer transparent. Och jag tycker mig se att skogsägarna fattar lite mer affärsmässiga beslut kring sin skog. För skogen har ju fördel, kan ju faktiskt vänta och skjuta på en avverkning i tiden. Och att man nu har en förmåga att kunna pricka marknaden bättre än vad man kunde bara för några år sedan. Ja, för du är lite inne på det. Det är inte så superlätt heller för en skogsägare att veta alltså, vilket pris och jämföra mot varandra. Nej, det här är ju en djungel med olika begrepp och enheter i skogen och sätta det i relation då till vad olika bolag betalar. Och någon betalar mycket för klienttimmer och någon betalar mer för normaltimmer. Och det är jättesvårt som skogsägare att bilda sig en bra uppfattning. Varför är det så? Men jag tror att det är en historik kring att vi har inte velat främja transparens på virkesmarknaden. Så det har varit industrins favör att det har varit svårt för skogsägarna att fatta informerade beslut. Och det har gjort att vi har fått en ganska billig råvara i Sverige. Jag refererar till ett prisdike i Europa tidigare. Men det har förändrats strukturellt, tror jag nu. Och därför har vi framförallt sett i Mellansverige att priserna har stigit så pass mycket. Jag tänkte på branschorganisationen i skogsindustrierna. De håller på en väldigt dyster och orolig bild över vad som händer nu i branschen. Men alltså, det är lite tveeggat på något sätt, tänker jag så här. För vems sanning är det? Nej, men det är klart att virke och skogsindustri är en del av skogen. Skogen ska också bli biologisk mångfald, kolkrediter och mycket annat. Så att jag tror vi måste börja tänka på skogen som skogens alla värden. Och skogen är inte bara kubikmeter till en industri. Även om jag har full förståelse för att industrin har det kämpigt. När de hamnar liksom i en rävsax mellan brist på skog, brist på virke och en svag konjunktur. Så det är ett tufft läge såklart. Du är den som är med och handlar med virke. Så här, säg inte emot dig själv där då. Men jag tror att det är fortfarande så att vi kommer att ha en skogsindustri även på lång sikt i Sverige. Och de gör fantastiska förnyelsebara produkter. Och det behöver vi ha. Och fortfarande så står ju virkesintäkterna för skogsägare på någonstans 90-95% till den enskilda bonden. Så där är liksom ryggraden i svensk skogsbruk är fortfarande virke. Men det är en skör balans i och med att vi avverkar nästan all vår tillväxt. Så att det är ju inte så mycket att spela med, och ska vi då avsätta mer skog som vi hörde om i förra veckans avsnitt så kommer det påverka utbudet och det kommer driva priserna uppåt också. Men tycker du att det är så nattsvart som skogsindustrierna upplever det?
Nej, det tycker jag inte. Men det är klart att de upplever en situation med väldigt pressad lönsamhet. Men de har också upplevt en situation med väldigt god lönsamhet under coronan och under pandemin. Där priserna var jättehöga på det som kom ut från skogsindustrin medan virkespriserna var låga. Så att det är en cyklisk bransch och nu har cyklerna också kommit till skogen och till skogsägarna. Men återigen då, det här med prisnivåer och sådär. Tänker på färskt minne, stormen Johannes, här vi strax innan nyår. Där sa man också direkt då att nu kommer priserna sjunka på timmer. Vad är det som har hänt? När vi ser att priserna sjunker i de drabbade områdena så sjunker priserna. Och vi ser att de här stormvirkeslistorna, prislistorna som bolagen lägger ut, de är i princip då på klienttimmernivå. Och det gör att lokalt så kommer vi få ett överutbud som driver ner priserna. Tittar vi till systemet totalt så har vi fortfarande virkesbrist i Tyskland, i Polen och i Österrike. Så att tittar vi till systemet så kommer de här volymerna absorberas ganska väl, tror jag. Men lokalt så kommer vi naturligtvis få stor prispåverkan. Men sen också, du tänkte på att du pratade lite om exportmöjligheter och så vidare. Du pratade lite också om ett prisgolv. Berätta, hur tänker du där? Jag tror att det uppstår ett prisgolv dels för att energipriserna är så pass höga. Och då kan vi göra något annat med skogen än att såga och koka den. Då kan vi göra energi utav den. Och det skapar på sätt och vis ett prisgolv för massaveden som sen smittar av sig till sågtimret. Sen har vi också ett prisgolv i det jag säger att Tyskland och ute i kontinentaleuropa har vi rekordhöga virkespriser fortfarande. De har fortfarande ganska akut virkesbrist. Och det är att om priserna sjunker för mycket här, då blir det attraktivt att exportera till andra länder. Men i det där har vi också ett valutaspel. Så det beror på vart kronan, euron, dollarn tar vägen också. Men tyskarna har haft stora utbrott av granbarkborre bland annat då, som gjort att de suget efter nordiskt virke är större. Men alltså, framöver då, vad är det du ser framåt? Hur länge kommer det hålla i sig? Jag tror att vi går in i en period av virkesbrist och det kommer vi märka i att skogsindustrierna kommer inte bygga ut lika mycket kapacitet som tidigare. Och vi går in i en period där vi ska göra mycket mer av skogen. Så att det kommer primeras att lagra koldioxid och det kommer primeras att värna biologisk mångfald i skogen. Exakt hur de systemen ska fungera, det vet vi inte riktigt ännu. För kolkrediter finns det åtminstone någon hyfsat välfungerande marknad för det, men för biokrediter gör det inte det ännu. Men vi går in i en period nu när vi kommer se helt andra typer av intäktsmöjligheter för skogsägare kopplat till skogen än bara virke. Men tyskarna, hur länge kommer de vilja ha nordiskt virke? Så länge de inte har tillräckligt utbud själva och så länge vi har attraktiva prisnivåer, för stiger priserna i Sverige, då kommer det inte vara lönsamt att dra dit virke heller. Så det kommer bli ett marknadsekonomiskt spel och det är rimligt, men det är en marknadsekonomi vi eftersträvar. Så det kommer bli ett rimligt spel däremellan. Och det är en slags garant då för skogsägarna att prisgolvet kan inte bli hur lågt som helst, för att då exporterar man istället. Ja, men det tror jag. Och jag tror att priserna kommer inte kunna gå ner så mycket mer. För det finns också ett elefantminne hos skogsägarna att går granen under säg 1000 kronor per kubik, då vill jag inte sälja. Utan jag vet vad min skog kan vara värd. Och då avvaktar jag hellre än att sälja till ett lägre pris. Sen finns det ju skogsägare som behöver sälja också då, va? Men i det här så finns det dynamik. Både som man säger, liksom psykologisk dynamik men också en marknadsekonomisk dynamik. Men du pratar om elefantminne på skogsägarna. Är de insatta? Hänger de med i svängarna? Eller har man som sagt fastnat lite i tanken vilket pris som är det rätta och det är då man går in och säljer? Nej, men jag tycker mycket mer nu att skogsägarna är inne och prisjämför, läser om virkespriser och begrundar virkespriser och utifrån aktuellt marknadsläge faktiskt fattar liksom rationella affärsmässiga beslut om skogen. Så det blir bättre och bättre, men det kan fortfarande bli ännu mycket bättre än vad det är idag. Och annars så kan man också välja att avstå att avverka. Exakt. För vad innebär det för en skogsägare? Bara liksom rent generellt. Hur betraktar de sin skog? Men jag tror för många skogsägare så handlar inte skogsägare om kronor och ören, utan det handlar om känslan av att äga skog och liksom det kan vara rekreation och andra drivkrafter i skog. Det är mycket känslor i skogen. Och det gör att jag vill ju inte heller slumpa bort skogen till ett för lågt pris. Då väntar jag hellre. För att avverka en skog eller gallra en skog, det är också ett stort ingrepp i naturen som kanske påverkar svampbestånd eller vad det nu kan vara. Så det är mycket känslor kopplat till skogen och priser och vilket blir en del av det. Apropå känslor, kanske ett långt hopp här, men jag tänkte på oron i branschen för konkurrensutsättning. Jag pratar om snabbväxande eukalyptus.
den skapar oro för hela branschen, att undra om de nordiska marknaden kommer slås ut. Vad säger du där? Nej, men jag är inte så oroad, men vi måste hitta sätt att få ut ett bra värde ur vår skog. Och vår nordiska skog har liksom unika kvaliteter och egenskaper som går att applicera i bra produkter. Medan eukalyptus och andra snabbväxande trädslag har andra kvaliteter och egenskaper som ska användas till rätt saker. Så ett exempel, det är ju inte säkert att vi ska ta norrländsk långsamt växande skog och göra toapapper som förbrukas ganska fort. Utan det kanske vi ska göra det av någon annat. Så att rätt skog, rätt träd till rätt produkt. Ja, men är det så att kommer behöva göra en jätteförändring för att kunna ha kvar marknadsandelar? Nej, utan jag tror att vi kommer se små krypande inkrementella förändringar över tid. Så att skogsindustrin kommer investera i produkter som vårdar våra värden som vi har i vår skog, som nyttjar de långa fibrerna på ett bra sätt, och så kommer man sätta det på marknaden till ett bra pris. Och det är så vi ska göra med skogen rent generellt. Vi måste få ut kvalitet, och den kvalitet vi levererar behöver ju också premieras i ett pris. För vi kan inte konkurrera i snabbhet med eukalyptus som roterar på 7 år jämfört med vår skog som roterar på 70, 80, 90 år. Men samtidigt produktutvecklingen är den också lite skrämmande, för tidigare så har man kanske inte betraktat en kort fibra som ett sånt stort hot. Och sen så plötsligt så kan man matcha ganska så bra. Och då kanske du pratar om toalettpapper eller blöjor, och då vaskar vi den exklusiva nordiska massan då. Så vad är det vi ska använda den till? Jag tror att vi ska använda vår nordiska skog till mer långlivade produkter där vi kan lagra in koldioxid och nyttja egenskaperna under en längre period. Så att snabbväxande skog till korta rotationsprodukter och vår nordiska skog till saker som ändå är lite mer långlivade. Men kan du ge några mer exempel till exempel? Vad det ska kunna vara? För mig är det helt självklart att vi ska bygga mer utav trä. Och vi ska bygga mer utav nordiskt trä. Men vi kanske inte ska göra lika mycket toapapper, och för att stanna vid det exemplet då, utav nordisk skog. Utan vi ska hitta rätt applikationer för vår skog och värdesätta vår kvalitet och de unika egenskaper som vår skog har. Och det skulle också kunna vara att vi ska lagra mer koldioxid i den svenska skogen, eller det ska vara mer biologisk mångfald i den svenska skogen. För vi behöver ju se skogen som en del av systemet jorden, och hur vi kan klara av en växande befolkning och bristen på resurser, klimatförändringar. Då behöver vi göra det som är smartast av vår skog. Och jag tror att vi har gjort det som är smartast av vår skog momentant hela tiden. Men det kommer förändras framåt i en snabbare takt än vad det gjort tidigare. För det här är också en kontroversiell fråga bland skogsägare, om man ska göra ett museum av sin skog eller om det ska brukas. Ja. Vilka signaler plockar du upp? Men jag tror att det finns alltid en rädsla kring det här, att men då ska jag få banner och lägga våtfilt över mitt skogsägande. Jag vill kunna göra vad jag vill med det. Jag drömmer om en värld där skogsägare också känner en stolthet över den biologi man har, den koldioxid man lagrar in, de produkter det blir av min skog. Jag skulle älska om skogsägare värdesatte att jag vill sälja till det här företaget, för de gör produkter som jag tycker är bra. Det här sågverket gör verkligen fina hus eller möbler eller vad det nu är. Så dit vill jag sälja mitt virke, för jag vill att min skog går till den typen av produkter. Men då krävs det ännu mer information till skogsägarna. Mer informerade val. Men tänker du på industrierna som står och äger dyra massabruk? De svettas ganska hårt just nu. Vad är det har de orsakat det här själva? Eller vad ska de göra? Nej, men jag tror att det krävs hela tiden innovation och produktutveckling, och industrin behöver också hela tiden bli mer effektiv. Vi behöver få ut mer utav varje träd. Vi behöver nyttja trädet på ett maximalt sätt, och där kan då både processerna bli smartare och vi kan göra helt nya typer av produkter utav skogen också. Så det är en kombination. Men har industrin blivit för stor och behöver sluka mycket mer än vad vi kan leverera? Nej, men jag tror att den kostym som skogsindustrin har idag, den kanske inte är för stor, men den kanske behöver skräddas om till lite andra produkter och andra applikationer utav skogen. Tack så mycket, Per Hedberg från Trebladet. Tack för att du kom hit. Och vi rör oss snabbt vidare till vår samarbetspartner ATL och David Gustafsson. Hej, vad händer?
Hej hej! Idag tänkte jag prata om trender i Europas skogar utifrån rapporten som min kollega Ulf Aronsson har tittat närmare på. State of Europe's Forests. Och det är då inte bara EU-länderna utan hela Europa. Hela den paneuropeiska kontinenten som man har tittat på olika datapunkter. Och skogsarealen i den här regionen har ökat, framgår det av rapporten. Sedan 90-talet har arealen ökat med 11% till 232 miljoner hektar. Det motsvarar 35% av landytan i den här delen av världen. Och med skog menar man mark med träd över 5 meter, minst en halv hektar och 10% krontäckning. Det är du med på, va, Cecilia? Ja, knappt, så måste jag nu faktiskt erkänna. Jag tänkte just fråga så här, vad betyder detta? Vad kan man sätta det? Vad betyder det? Ja, nej, men man kan ju säga att det betyder att virkesförrådet har ökat när arealen ökar. Och den har ökat till 38 miljarder kubikmeter. Men nu bromsar utvecklingen in och skogarna blir allt äldre och skadorna ökar från granbarkborre som vi är väl förtrogna med. Och sen avverkas det också mer, 81% mer idag mot 60% på 90-talet. Men ändå så ökar faktiskt kolförrådet med 106 miljoner ton per år. Så trots den ökade avverkningen så har kolinlagringen ökat. Men samtidigt så minskar då, apropå din fråga här Cecilia, skogens betydelse i vissa avseenden. För det är färre som jobbar i den här sektorn. Antalet sysselsatta har minskat med 1/4. Och här har man då tittat mellan åren 2000 och 2020. Och skogen sysselsätter idag 2,4 miljoner européer. Och det här vi pratade om... Och det är den moderna tekniken som ligger bakom detta då? Ja, det har ju skett mycket automatiseringar i många olika delar av skogssektorn och skogsindustrin. Inte minst på sågverken. Det här är ju någonting jag också har berört i andra svep. Det är ju det där med att arealen skyddad skog, den ökar ju också. Det här är ju något som EU vill. Och det går redan i den riktningen, förstår du. För att de senaste 25 åren så har andelen skyddad skog ökat med runt 635 000 hektar per år till totalt 50 miljoner hektar. Och det motsvarar så mycket som 26% av hela den här skogsarealen. Så att det är redan otroligt mycket skyddad skog. Så att det är lite två parallella verkligheter. Både avverkningarna och andelen skyddad skog ökar. Det var det om trender i de europeiska skogarna. Toppen. Tack så mycket, David Gustafsson på ATL. Tack så mycket. Och tack för idag. Vi ses igen om en vecka. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.